svensk magisk cirkel som bildades i Stockholm den 6 april 1946 har haft sin första internationella kongress med deltagare från Norge, Danmark och Finland. Allt som allt hade ett 80-tal konstnärer och illusionister träffat samman. Här ser vi hur dansken Fritz Olai trollar med kortleken. Ambulansföraren vid Bromma brandkår, trollkaren Holmgren, visar hur ett material släpper igenom ett annat. Det är grogglas och mynt som används. Fritz Olai visar vad som kan göras med en repstump och en blomvas. Gör om det om ni kan. Dansken Danilo demonstrerar originalnumret Chicago-bolltricket. Till sist får publiken ett prov på Fritz Olais fenomenala fingerfärdighet.